Då ska vi göra en splits på en Polyropes multiplate. Det är en 8-flätad lina som används till exempel ankringslina för en kinkfri och väldigt funktionsduglig där. Då börjar vi med att ta ett mått på 20 cm. Och där kommer jag göra en tagling. Och varför jag gör den tagligen, det är för att hålla ihop kardelerna sen när vi ska börja splitsa. Så. Och den multiplaten är alltså, det är 4 stycken par och de är S-flätade och Z-flätade. Så man ser då att kardelerna går flätat ner åt vänster och flätat ner åt höger. Åt vänster och åt höger. Så det vi kommer göra nu är att tejpa upp då parvis först. Så, släpper vi upp dem. Ända fram till taglingen. Och nu vill jag ju se då att för att få detta bli bra så har jag då bestämt mig för denna linan som går snett ner åt vänster. Sen har jag denna som går snett ner åt höger och sen har jag den till vänster som också går snett ner åt vänster. Jag väljer hur stort öga jag vill ha. Lägger mina 3 linor så på vänster sida. Och tittar över den röda. Då börjar vi med det paret, det röda paret, och där vi har sina kardeler går snett ner åt vänster. Och så hittar vi det par som följer här, som också går snett ner åt vänster. Så går vi under hela paret, från höger till vänster. Sen vrider vi ett kvarts varv. Så har vi det blå paret som går snett ner åt höger. Då hittar vi på den här paret som går snett ner åt höger. Där ska vi gå från vänster till höger. Vi vrider ännu ett kvarts varv. Så har vi det gröna paret som då går snett ner åt vänster. Så hittar vi här ett par som går snett ner åt vänster. Där går vi under. Vi tar vi höger till vänster. Vrider vi tillbaks. Så har vi det gula paret som går snett ner åt höger.
Då får vi hitta paret som går snett ner åt höger. Då har vi här. Där går vi från vänster till höger. Det är så man startar. Sen härifrån så ska vi dela upp parerna i 8 stycken kardeler. Då börjar vi med den röda. Det är noga att man tejpar rejält. Vi tar en blå. Fortsätter vi här. Tejpar. Ta den gula. Och så till slut den gröna. Vi delade upp dem så. Den blåa har vi där. Den röda har vi där. Nu har vi de par. Nu ska de gå en och en istället här nu. Då gäller det att man hittar rätt. Här går den från ner mot snett neråt vänster. Och här går den också snett neråt vänster. Så det är under det paret. Då går vi så här. Tar vi under och över. Tvinnar. Tar upp den. Viker undan. Går under nästa. Tar den nästa röda. Tvinnar. Går under och över. Tar vi den blåa. Då har vi. De går ju snett ner åt höger. Och här har vi ett par som går snett ner åt höger. Tar vi under och över. Här tar vi då i andra hållet, vänster till höger. Lika så här. Den blåa, vänster till höger. Vrider ett kvartsvarv. Tar den gröna. Ser att vi hamnar rätt med snett ner åt höger, snett ner åt höger. Under första. Man tar den högra. Höger till vänster. Under nästa. Höger till vänster. Vrider ett kvartsvarv till. Ser vi att de går snett ner åt höger. Och det paret går också snett ner åt höger. Under den ena. Från vänster till höger. Och den andra. Så. Man sträcker till. Sen
fortsätter vi. Då tar vi det röda paret. Och då är det den högra går under den högra. Den vänstra går under den vänstra. Vrider ett kvartsvarv. Den blåa. Den högra går under den högra. Den vänstra fortsätter under den vänstra. Gröna paret. Gula går under sitt par. Det gäller att vara noga med att man ser att man går under rätt markering, så att säga, att den går under rätt tråd, för annars så blir det fel. Börjar vi om med det röda paret. Högra under den högra. Vänstra under den vänstra. Det blå paret. Från vänster till höger. Gröna paret. Till slut det gula. Sträcka till lite grann. Ser man att de följer en rak linje. De olika paren. Det blåa paret kommer här. Röda paret följer här. Så. Gör vi ett instick till, sen ska vi göra en avskalning. Då tar vi det röda paret. Det blå paret. Den gröna. Och till slut den gula. Sträcker till så den blir jämn och fin. Så, då ska vi göra då vår avslutning. Så på det röda paret. Då tar jag den högra linan. Går under båda karellerna. Så, vänder av. Det blåa paret.
tar jag den vänstra linan, går under sitt par, från vänster till höger. Det gröna paret tar den högra linan, går under hela sitt par, sträcker till. Och till slut det gula paret tar jag den vänstra linan, går under sitt par. Då ska det se ut så här. Och då kan man, antingen bränner man av cirka 5 mm utanför, eller man gör en tagling i änden och kapar och bränner. Och sen är man färdig med den spetsen.